5, 4, 3, 2, 1, kör! Vänster 2 lång! Vänster 3! Höger 2! Höger 2 där uppe. Grön höger 4! Fan. Höger 2! Höger 2! Yep. Höger 2 här. Höger 5 över grön 80! Varning! Dum! Öppen höger 1 på grus! Yep. Grus 1. Vänster 4, 50! Vänster 2! Höger 3 över grön! Vänster 3! Yep. Vänster 4 över grön 100! Yep. Höger 2! Vänster 3 över grön! Sen är det höger 2! Yep. Vänster 4 över grön 50! Varning! Höger 2 över grön! Yep. 60! Vänster 3, 80. Lyft 50. Lyft där 50. Yep. Vänster 4, grön 80. Yep. Vänster 2, lång. Där nere, vänster 2, lång. Höger 3, vänster 3. Vänster 3, 50. Yep. Vänster 3, över lyft 80. Yep. Vänster 3, 60. Vänster 3, i vägskäl. Yep. Höger 4, 60. Höger 3, lång. Japp. Yep. Det är lång, ja. Den är vänster 4, över grön. 50, lyft 60. Japp. Yep. Höger 4, 50. Japp. Yep. Vänster 4, vänster 2, yep. Lång. Vänster 2, lång, ja. Den är höger 2, lång. Vänster 3 lång, höger 2. Höger 2 där. Vänster 4. Höger 4 över grön 50. Höger 3, vänster 3. Höger 3, vänster 3, 80. Vänster 4. Höger 4 över grön. Vänster 4, 50. Yep. Dubbelvarning, öppen höger ett språk. Vänster 4 över grön. Bra, kör. Vänster 4 över grön här. 80. Yep. Vänster 4, höger 2. Yep. Höger 2 där framme. Yep. 50. Vänster 4, 50. Vänster 4 igen, 60. Yep. Vänster 3. Yep. Vänster 3 här. Vänster 5 över grön. Höger 4, vänster 4. Yep. Höger 3, lång mål. Det är den som är bra. Vänster 5, 80, höger 5.